Goddagens! Nästa grej som jag vill att vi ska kunna göra på våra tema är att vi ska kunna klicka på Customize-knappen och byta logga och headerbild och lite sådana där grejer dessutom. Så vi är lite trött på den här menytexterna som vi skapade här. Så jag tycker vi tar och sätter igång och helt sonika löser de där bitarna. För att, ge, för att titta på hur det ser ut nu under Customize så har vi inte stöd för att göra speciellt många saker. Vi kan inte byta logotyp till exempel och det finns inget alternativ att byta headerbild. Men det där tänkte jag vi ska ta och ge vårat kära tema stöd för nu. Vi hoppar till Functions.php som är den fil där vi registrerade våra sidebars i. Och i den här filen så vill vi nu ge vårat tema stöd för att byta header-bild. Okej, hur gör vi det då? Jo, för att skapa sådana saker för att ge tema stöd för att göra grejer så säger vi Add Theme Support. Add Theme Support är den funktion som vi använder oss av för att helt enkelt kunna göra extra grejer och det vi vill göra i det här första fallet är custom-streck. Header. Det är viktigt att man stavar rätt på de här grejerna för att det finns bara si och så många saker som man kan ändra på och ge Tema stöd för. Så en av de grejerna heter Custom header och det är det vi ska göra nu. Vi behöver i vanlig ordning även ge en del argument för att få det här att funka. Så argumentet som vi ger har ju naturligtvis med vad det nu är för support vi vill, vill ge helt enkelt. Om vi ska ge stöd för att göra Custom Headers så behöver vi berätta hur stor ska bredden på detta element vara. Låt oss säga att bredden på den får vara 1400. Det är det vi har sedan tidigare. Hur hög ska den vara? Ja, vi säger att höjden på den här ska vara dra till med 500 exempelvis. Det var det som vi hade. Jag kan dessutom säga flex height och flex width För att vara lite trevlig och inte låta folk ha exakt den här bredd och höjd på saker och ting. Så om jag säger flex with till true och på liknande sätt också flex height till true. Flex height till true. Det som händer då är att jag ger stöd för att kunna använda den här kroppmaskinen. När man ska kunna ladda upp saker och ting. Så flexibel höjd och bredd är bra att ta med. Och sedan så säger jag Uploads true. Det den där gör är att vi får lov från och med nu att spara saker i uploads-mappen. Vi får lov att spara saker och ting i Uploads-mappen och använda saker därifrån. Det ger mig stöd för att byta headen. Och vi kan väl ta och sätta igång med en Custom Logo för det är väldigt liknande. I Custom Logo så heter fältet som vi vill fylla i, hör och häpna, just Custom Logo. Jag vill att bredden på loggor man ska kunna skicka in. Jag vill ha det till 280 x 60 pixlar. Eh, vidare så vill jag ha flexibel höjd och bredd. Vi kan väl byta ut förresten den här mot eh, lite text som vi kan ha där istället. Låt oss säga att vi säger att eh, för det här är en sån sak som man kan berätta just för custom logos Vad det är för saker som jag vill skriva upp i headen. Och det brukar vara lämpligt att göra en liten array. Och den här arrayen ska då innehålla att jag ska kunna skriva site title och site description där uppe i headen. Så jag lägger till stödet för de där två också. Site title och site description. Så nu har vi ett tema som har stöd för både att byta logga och att byta header. Jag är inte riktigt riktigt nöjd där. Jag vill att man ska kunna ändra bakgrunden också och på samma sätt eller på liknande sätt i alla fall så kan vi ta kopiera den där raden och eh, säga att vi ger stöd för custom. Och eh, när vi ska byta bakgrundsfärg så heter den kort och gott background. Vi kan sätta en grön bakgrundsfärg om vi verkligen, verkligen vill det. När det är sådana custom bakgrundsfärger så kan vi ha en default color också. Så jag kan berätta vilken färg som ska vara om man inte har valt någon färg så vilken färg blir det helt enkelt då? Jag brukar dra till med vit helt enkelt. Sådär, så om man inte satt någon färg så är det vit färg som liksom gäller. Så avslutar den där funktionen också med ett semikolon som sig bör. Snygga till den där också så det blir Extra tjusigt. Här ska vi inventera lite till tycker jag. Så. Jag tycker det är jätteviktigt att göra så att det ser snyggt och läsbart ut. Det blir så mycket lättare sen. Och just det, ja, skapa menyer. Det vill vi också kunna göra. Så, register. nav menu. Anledningen till att jag gör det här är att eh, jag vill att man ska kunna i den vanliga Menyn, alltså Wordpress-menyn, kunna byta sånt här. Och jag behöver en liten description på det också. Menu in header exempelvis. Så där. Och allting avslutas med ett semikolon såklart. Sådär, nu har jag gett mitt tema stöd för att byta headen. Byta loggan om man vill det. Byta bakgrundsfärg om man vill det. Och även ge temastöd för att kunna registrera och skapa nya menyer. Och jag vill ha en meny när jag börjar. En primary menu som är då enligt min description den menyn som dyker upp i headen. Men jag vill ju troligen kunna använda de här grejerna också. Så för att kunna använda grejerna så behöver jag hoppa in i den filen där det helt sonika ska användas. Här har vi en logga och den här loggan är ju visserligen trevlig så sett, men jag vill ju naturligtvis att Wordpress ska hantera det. Så jag suddar bort den gamla loggan som fanns och istället ber Wordpress om att göra det hela åt mig. Jag säger till Wordpress att rita ut the custom logo. På det sättet så kommer Wordpress att helt sonika rita ut den menyn som gäller för det här. Eh, vi hade även den här i index. -POP. Jag får ta öppna index filen också. Jag har ju stängt allt möjligt här. Eh, index filen i så ligger ju den här karusellbilden. Jag vill inte ha karusellbilden där. I den så vill jag ha min header-image. Och För att få reda på header-bilden så återigen frågar Wordpress om att hämta in header-image. På det enkla sättet där så kan jag då säga till Wordpress på samma sätt som jag ber Wordpress att hämta in länken och titeln och författaren till ett inlägg så ber jag Wordpress helt sonika om att hämta in headerbilden som gäller för det här inlägget. Jag tycker tiden har kommit förresten även till den här menyn. Vi har ju haft den här menyn lite väl länge om du frågar mig. Allting som har med menyn att göra ska ju hanteras av Wordpress. Så vi suddar bort allting som har den gamla menyn att göra. och Istället ber vi Wordpress om att köra en liten funktion som heter WP Nav Menu. WP Nav Menu kommer helt enkelt att be Wordpress om att hämta in den navigationsmenyn som jag vill använda mig av och rita upp den. Nu måste jag säga att vi har gjort väldigt mycket förändringar på våran sida. Skulle inte förvåna mig om hälften inte funkar, men jag tycker det är dags att testa i alla fall. Okej. Okay. Före vi sätter igång med testerna på riktigt så vill jag gå till min dashboard och till min appearance. Nej, förlåt, till dashboarden och till Media Library. I min Medialibrary har jag ett par filer som jag vill använda mig av. Här ligger bilderna, så jag drar in de bilderna. Det är två stycken bilder, en logga och en headerbild Så jag har dem i mitt Medialibrary. Nu kan vi gå till sidan och om vi nu trycker på Customize. Åh, oh, här har vi fått upp något tokigt. Jag glömde nog skriva någonting i min lilla header där uppe. Vad har vi den? Ni såg det och sa ingenting. Min header, eh, the custom Logo. Så ska det inte se ut. Jag ville skriva ut loggan. Och där är den gamla loggan kvar. Ja, ah, Vi kanske får ändra lite grann här under Customize i alla fall. Så! Site Identity. Här kan jag då byta logo. Så vi tar väl den loggan som vi precis laddade upp. Selektar den där, skippar kroppingen. Annars så ser vi vilken size som är default vad det gäller croppingen. Vi skippar det där och skriver ut helt enkelt den. Min header som jag har den vill vi också ha in. Vi tar och publicerar det där så länge och går tillbaka till Header image som nu har dykt upp eftersom vi gav temat stöd för det här. Vi har även background image som vi kan sätta en annan färg och så vidare. Jag vill lägga till en ny bild att visa upp och det där får bli min bild så jag väljer ut den. Här kan jag om jag vill sätta lite andra mått. Jag kan kropp den här bilden som jag vill ha den. Men i mitt fall så vill jag inte ha någon cropping därför att jag tyckte att den var bra som den helt enkelt var. Vi publicerade det där inlägget, hoppar till sidan och tittar hur det ser ut. Saker och ting ser bra ut bortsett från den där ballongen. Den får vi ta och fixa. Den skriver ju ut länken till bilden men inte själva bilden helt enkelt. Det får vi fixa. I våran header P.O.P. Så ritar vi ut, nej förlåt, i våran eh... Index POP, så skriver vi ut the header image. Det är en bra början, men den ska vara som bild också. Så vi lägger på image, source är lika med och källan till bilden. Det här är det enda som vi har än så länge. Är lika med det där. Sen kan vi lägga på ett alt-attribut också. Vi behöver inte göra det så krångligt. Vi skriver bara alt är lika med logo och sparar den där filen. hoppa tillbaka till webbsidan. En reload senare och vi har fått in, här har vi menyn som vi fixade till, vi har fått in våran logga. Vi har våran Custom Header här uppe. Det saknas naturligtvis lite saker, men under Customize i alla fall så har vi då gett stöd för alla de här grejerna. Via Customize så kan jag gå in och ändra på widgets som jag har definierat i min Functions.php. Jag kan gå in och hantera menyer. Jag kan göra mig en ny meny, ge den ett namn och så vidare. Vi ska titta på ett annat sätt att hantera här menyn sen. Om jag vill kan jag sätta en viss bakgrundsbild i och med att vi har gett stöd för det där. Jag kan som vi såg byta headerbild. Jag kan sätta lite olika färger på saker och ting och jag kan under Site Identity till exempel byta titeln på sidan, byta logo på sidan och vill jag så kan jag även sätta en site Icon för det där. Men än så länge så har vi gett temat stöd för en hel del olika saker som man kan förvänta sig av ett tema. Och alltingen definierades upp i den underbara lilla filen som heter functions.php. Jag tycker det saknas lite till på sidan men nu är jag nöjd för den här i alla fall. Tack!